4304 eller 4302 i Matetusi. Hur stor del av det normalfördelade material svarar mot det färgade området? Så ser ni här att det måste vara den och den. Så har vi 13,6%. Och där är med 2,3%. Och då har vi 15,9%. Eller bara 16%. Det kan ni använda 16%. Och B, ofärgade, så har vi 100%. Kan vi ta bort. Om ni vill använda 16 så använder ni också 15,9. Eller 16. Så har vi, om det är 16, det ska vara 84. Så det ska vara 84,1%. Ja.